Okej, då är Street Week 2024 över. Och vilken vecka det var. Alltså helt galet. Och om jag skulle börja lite innan. Varför det var och blev som det blev. Så var det att min pappa har varit sjuk väldigt, väldigt länge. Och jag har varit hos han i 3-4 timmar om dagen. Och det gjorde ju att jag kunde inte lägga någon tid och energi på att göra färdigt racerbilen, utan lämnade helt bort detta till MB Motorsport som byggde den nya fina motorn. Och den går ju kanon, kan jag säga, motorn. Allt det jag hade tänkt jag skulle göra, ni vet, med att bygga om bakvagnen och allt det här, tiden blev ju inte av. Den fanns helt enkelt inte. Och jag skickade till och med till Mats Appelqvist dagen innan att jag får nog sälja min biljett. Så nära var det att vi inte kom iväg. Men vi hade inte testkört någonting, utan vi bara drog på vind och förvåg och försökte att göra det bästa av situationen. Och därför fick vi ju de här två anmärkningarna på besiktningen, och det läckte ju automatlådeolja direkt bara en meter efter vi hade kört av bilen från släpkärran. Så det började inte så bra. Sen började det ju regna. Så det regnade på Mantorp. Alltså det var helt galet. Men vi kom iväg, och inkörningen av motorn blev ju på Mantorp. Alltså tänk att man kör ut där och laddar på laddtryck och allting och så här. Det var alltså inkörningen av motorn. Och vi satte ju en 6-20 tid någonting där, och jag sa till Pierre att fan, vi tar den tiden, för det är ändå en okej tid, för vi ska ju ändå racea i flera dagar. Så det kändes jättebra när vi åkte från Mantorp, ska jag säga, med den här tiden. Det är ju hela Street Week, det är ju lite, man måste vara lite förnuftig också i vissa avseenden, för att man ska ju ändå köra 200 mil på vägen, vilket är den stora utmaningen, tycker jag själv. På måndagen, då får jag ju beskedet att min mamma går bort. Och då gjorde ju det att fokuset, tankar, allt annat skingrades ju från själva tävlingen omgående. Man börjar ju tänka på minnen, och det är ju inget konstigt att man gör det. Det är ju så vi fungerar. Och det var väldigt jobbigt i alla fall att fortsätta hela den här veckan med att ha det här över sig. Och lägg där till då allt strulet vi hade. Alltså, det var ju någonting varenda dag. Och det var ju för att jag var inte förberedd, helt enkelt. Vi skulle inte åkt med facit i hand. Men vi hade jätteroligt hela veckan. Alltså, vilken vecka det var. Det var slitsamt. Sen blev det ju ett gigantiskt bakslag när vi kunde bara jonglera med kulorna i Sundsvall efter lagrarna. Och så gick ju drivaxeln av. Men vi löste det. Vi tog oss runt. Sen ringer ju Linda då, min fru, mig på fredagen och säger att nu får du nog skynda dig hem, Daniel, för pappa var ju jättedålig där. Vi hade faktiskt gjort upp detta innan jag åkte, att jag skulle inte avbryta tävlingen. Men jag kände ju samtidigt att jag ville hem, såklart. Och på lördagen så var det full fart hem. Men vi kom inte så jäkla långt. Kanske bara en halvtimme från efter målgången. Så pajar Pierres Audi. Ni får se lite bilder på det här. Multiremmen hoppade av. Så den slutade ladda. Och eftersom jag hade bråttom hem så fick Pierre och Benny stanna kvar där och rodda ihop det där. Så
Pierre fick lasta av racerbilen från släppkärran och dra verktygsvagnen bakom racerbilen och köra hem. Och Benny fick då lasta upp och köra Pierres Audi på släppkärran istället. Och på vägen hem så har de ju lite problem, för då händer det någonting med racerbilen. Så Pierre, han ligger där och skruvar under. Jag har inte tittat på det än vad det kan vara, men det kommer längre fram. Ja, det bästa med allt det var att jag tog Bennys hyrbil då, för Benny hade ju en hyrbil eftersom hans bil pajade uppåt landet någonstans. Och så jag tog Bennys hyrbil med husvagn och körde så fort jag bara kunde hem till Borås. Och då han hem till min pappa. Han gick bort ett par timmar senare där. Så ja, ni förstår att det har varit väldigt och är väldigt emotional damage, kan jag säga. Så fort jag kom hem så lastade jag och Klara upp hennes mopedbil på släppkärran. Och den har stått väldigt länge, ska jag säga, men nu är den borta. Så vi körde upp den till Norge, till Oslo. Till en gubbe där som köpte den. Och han bodde bakom den här holmen, den här skidbacken. Alltså högst upp, som man såg. Han var ju helt magiskt främt, måste jag säga, hur han bodde. Det var det ju ganska komiskt med, för när han, grabben som skulle ha bilen, skulle provköra den första gången, så backade han in i deras häck. Jag och Klara, vi höll ju på att dö av skratt. Men det är klart, man är nervös. Så det var ju inget med det. Sen var det bara raka vägen hem och alla ringer och hör av sig såklart. Och jag kände bara att det blev för mycket, så vi bokade, så vi har dragit iväg. Vi är en liten håla utanför Barcelona och kolla in den här fina arkitekturen som är här. Så det är helt magiskt, och så får man ju lite värme också. Så det är jätteskönt, så jag är här och laddar batterierna för att åka hem nu och ta tag i allt det jobbiga som blir. Magisk arkitektur. Så bygger den här. Det är 100 papper då. Bara göra det gallret. Nej, nu är det dags att hitta något ställe och sätta sig och ta en pilsner faktiskt. För klockan är 12 slagen. Nej, och sen att vi bärgade en fjärde plats i Europas största Drag and Drive event. Det är helt ofattbart efter omständigheterna, kan jag säga. Lägg där till med själva körningen då, om vi lämnar bort alla tankar som satte käppar i hjulet. Hur svår bilen var att köra. För att vi hann inte få in någon launch control, ingenting. Utan det enda jag hade att gå på, det var att bygga upp laddtrycket med transbraken. Och sen hitta ett bra varvtal. Det var då jag fick släppa knappen och åka iväg. Så bilen var ju nästan helt okörbar stundtal. Så vi hade ju spol upp tid när det var som värst. Det var nog uppe i Laxå, tror jag det var. Då stod jag på transbreaken i 15 sekunder. Och ni kan ju tänka er värmen som blir i konverten.
vet, han stiger ju säkert 50 grader per sekund när jag står med knappen intryckt. Så vi pratar väl 800 grader kanske någonting. Helt galet. Så nej, att vi fixade det här, det är en bedrift faktiskt. Sen ska vi få fart på racerbilen igen så vi kan åka och göra lite fullgastestningar med den nu. Om någonting pajar nu bakåt, alltså ni hajar från lådan och bakåt, så kommer det paja. Det var ju det jag hade tänkt jag skulle gjort i ordning. Nej, så där har ni lite vad som har hänt. Och, fint, magiskt väder har vi verkligen här nere. Och jag njuter av värme dagligen. Vilket är skönt. Men jag ser faktiskt lite fram emot att åka hem och fiska. Tack snälla för att ni tittar och gillar. Vi hörs. Hej då!